krävs ju en klassiker för att avsluta, tycker jag. Faktiskt, det har den här. En riktigt, riktigt god jul på er allihopa. Snart är det kaffe. Men först. Vad väntar du? Jag får ni en riktigt, riktigt god jul här. Thank you.
Tack ska ni ha. Stanna kvar en liten sekund här. När man bedömer saker så kan man ju antingen vara proffs och göra en bedömning eller också en riktig dålig amatör. Från min sida är jag ju en dålig amatör inom musiken egentligen, men det är riktigt fascinerande att se er och hantera instrumentet. Tänk att en gnisslande fiol kan låta så bra. Och visst vet du hur omöjligt det är att hitta den där svarta tangenten på pianot. Det blir ju alltid fel. Gör det inte? Här ser ni mina kunskaper. Och sjunga har jag knappt provat med den i duschen. Helt fascinerande. Tack ska ni ha. Min fru hörde Jenny berätta om lite livet som artist. Hon sa att man kan sitta i en limousin i USA och längta efter en ostmacka hemma i Sverige. Vad kan vara mer passande än här från Falbygden där vi har den kotätaste kommunen i hela Sverige att få lämna över lite ost till er som tack för den här kvällen. Ja! Tjena, kom upp och hjälp mig! Jakob och Jenny. Tack, ni får äta tillsammans på eran paket. Thank you.